4173 eller 5212. Cylinder A har dubbelt så stor diameter som cylinder B, så, men är bara hälften så hög. Så om det här är, om vi har, i den här lilla då har vi diameter, alltså hela den där är diameter. Hälften av den är radien då. Det betyder om hela den här är 2 diameter, 2D, det betyder att vi har också 2 radien. Så. Men höjden, om vi säger att det här är höjden, det här är bara 0,5 höjd. Vad skulle vi göra? Undersök med ett eget exempel vilken cylinder som har störst volym. Vi kan undersöka 2 värden på radien. Vi får se vilken som är högst då, om man säger så. Störst, vi kan se redan då. Till exempel vi tar radien är lika med 1. Så har vi volym av A. Det är stort B multiplicerar med H. Eller radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Radien är 1. Så vi har 2 gånger 1 så har vi 2 upphöjt till 2 för A. P multiplicerar med H. Så har vi 4 P multiplicerar med H. V. Ska vi... Nej, H är 0,5, förlåt. Nu ser jag att H är fel. Det ska vara 0,5 här nu då. Är H där och sen här är 0,5 H. Och hälften på 4 är 2. 2. Och så H. Okej? Den här blir 2P. För B nu då, så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Så har vi 1 upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Så har vi P multiplicerar med H. Så ser vi att den här är mindre. Vi ska titta en gång till när R är lika med 3 till exempel. Så har vi VA. Är lika med. Vi använder direkt den här. Så har vi 2 gånger av den. R är 3. Så har vi 6 upphöjt till 2. Multiplicerar med P. Multiplicerar med 0,5. H. Så har vi hälften på 36 är 18. P. Multiplicerar med H. Så den här är 36. Den här är 1/2. Hälften av den. Så har vi 18. Den andra. V stort V är lika med. Alltså radien är 3. Så har vi 3 upphöjt till 2. Multiplicerar med P. Multiplicerar med H. Så får vi 9P. H. Hoppas att ni ser det redan. Att det är dubbelt så mycket. Volymen på A. Cylinder A är dubbelt så mycket. Här är det dubbelt så mycket som den här. Och det här är dubbelt så mycket som den här. Ska titta om det är sant. Allmänt nu då. A. Är lika med radien. Säger vi radien upphöjt till 2. Multiplicera med P. Multiplicera med höjden är 0,5. H. Så har vi. 0,5. P. Radien upphöjt till 2. H. Och den andra. V. Nej, radien är 2 radien, förlåt. Där har jag missat den igen. Vår radien i den stora är 2r, så har vi 2r i kvadrat. Multiplicerar p, multiplicerar 0,5h. Så har vi nu 4r upphöjt till 2, multiplicerar p, multiplicerar 0,5h. Hälften blir det 2. Radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Det är därför cylinder A. För cylinder V så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med P multiplicerar med H. Så har vi att
Vi har redan R upphöjt till 2P multiplicerat med H. Det är vår volym. Ser ni att den här jämfört med den här, att den här är dubbelt, så stor som VB. Eller vill ni skriva det här är hälften så stor som VA, om ni vill det.